Dagens Sparpodden gästas av någon som letar efter små, små aktiecase runt om i hela världen i emerging markets. Men framför allt är det Sydkorea och Taiwan. Två superspännande länder, högteknologiska. och Nu är han här. Jag säger Jens Barnevik, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Och Sydkorea, Taiwan, upplever jag har en status som är att de länderna känner man till. Då vet man att det är så här Samsung, TSMC, mycket spännande där. Men det är inte de stora bolagen du letar efter. Utan Nej. Du letar efter guldkornen därunder. Berätta! Just det. Nej, men I de här länderna så finns det ju som du sa en, en mängd väldigt stora kända bolag. Och under den här så finns det en rätt stort ekosystem av massa småbolag i synnerhet skulle jag säga Taiwan är ju som en gnosjöbyggd hela ön i princip med mängder av småföretag. Så till skillnad från Sverige där vi har jättelika bolag och så har vi ett liksom sämre utbud av så här familjeföretag så, så har Taiwan utvecklat. Jag tror att det har med kulturen att göra att det var väldigt driftiga och entreprenöriella människor som kom till Taiwan efter kriget, inbördeskriget, så flyttade ju folk till Taiwan som var lite mer kapitalistiska. Så jag tror att det har med kulturen att göra det där. Jag brukar också höra när folk pratar om Taiwan att de pratar bara om TSNC. Just det. Och det är ju av många anledningar. De är ju superviktiga för det, liksom, Taiwan. Men berätta lite mer om kulturen och de andra bolagen. Ja, alltså Det finns ju... Det är roligt när man pratar med lokala mäklare. Då delar de upp marknaden i tech, som är då jättestort, och non-tech, som är faktiskt är rätt stort också. Och Om man ska nämna några bolag inom non-tech, vi kommer säkert prata tech sen, men du har ju i princip hela cykelklustret i världen. Alltså hela, alltså hela supply chain av cykeltillbehör har du inom... Alltså det ligger i mitten på ön och där har du Giant, eh, Merida. Eh, Merida är ju huvudägare i Specialized, eh, det amerikanska Specialized. Du har eh, KM, eh, KMC som gör cykelkedjor som har 80 världsmarknadsandel eh, på cykelkedjor. Och du har en mängd olika bolag inom ett kluster och de, de ligger liksom någon mil ifrån varandra, alla de här. Och, och du har även ett kluster med eh, sportklädestillverkare, alltså all, i princip alla. Nike, Adidas, all high performance sport och skidkläder. Har du ett par bolag eh, i, i Taiwan som dominerar den industrin? All tillverkning ligger inte i Taiwan, utan det är ju i Vietnam utflytta Bangladesh, sådana ställen. Men, men bolagen, du har ju en, en mängd olika. Du har medicinteknikkluster, du har inom bilindustrin har du en mängd olika tillverkare. så det, det man går lite fel på när man pratar om Taiwan och, och vad skulle hända om Taiwan blir erövrat ta Kina och så vidare. Det, det är inte bara halvledare utan det är, alltså, det är rätt många industrier som skulle stanna om Taiwan skulle stanna. Så att säga. Det är rätt många produkter till allt möjligt vi använder i vår vardag. Vi har ingen aning om att det är taiwanesiska tillverkare. Så är det det. Så det jag skulle verkligen säga att det är en rätt bred flora med, med bolag i, i, mängd, i mängd olika industrier. Men eh, vi, tar, eh, vi kommer komma in på det politiska, eh, för det finns eh, farhågor där. Men om vi då kikar på alla de här sektorerna du har nämnt, eh, cyklar eller mm. medicinteknik och annat. Vad är det du tycker är mest spännande just nu? Har du någon så här eh, guldkorn du verkligen tycker det är jag, jag tänker inte i termer av så mycket just nu. Jag är ledsen om, om, om jag, så här, jag Jag försöker hitta grejer som jag kan äga in infinity, i evigheten. Det är egentligen den horisonten. När du går in i ett bolag så är det ju ett äktenskap, eh, som jag ser det, och inte en, en date. Utan, eh, så jag, hitt, jag försöker ju hitta bolag som vi kan leva med i cykler. Alltså upp och ner, och, och liksom upp med, Så det, det finns... Därför, bolagsmässigt... Vi, vi har ju ett par stycken eh, healthcarebolag som gör engångsutrustning till akutsjukvården, eh, som är jätteintressanta. De drabbades av pandemin, för det gick ju ner då. Myck, alltså alla vanliga operationer sköts ju. Så det finns ju en enormt stor vårdskuld i världen som, där, där du behöver fixa knä och höft och, och såna grejer, där du inte har gjort det. Så, eh, det finns ett bolag som heter Pacific Hospital Supply och ett bolag som heter Biotech. Det är inte ett biotechbolag, men det heter <laughs> biotech eh, som gör utrustning till Fresenius, till mycket till dialys, mycket blod. Eh, alltså slangarna där du kopplar ihop dialysmaskinen med patienten. Det är ju biotech. Eh, och det här är ju bolag då som inte är cykliska som har höga marginaler och eh, växer ju med en åldrande befolkning, mer operationer. De växer ju någonstans mellan 5 och 10 procent, skulle jag säga, organiskt. Det är inte 30-40, utan det är 5-10 procent och det är rimliga värderingar på de här bolagen och bra liksom, företagskultur. Det är fysiska huvudägare, familjer som äger de här bolagen. Och det är ju en grej med Taiwan, att du har ju fysiska huvudägare. Du har ju inte en massa sådana som mig, fonder. Utan det finns i nästan alla bolag i Taiwan så har det en, en familj som är huvudägare. Och de har varit huvudägare kan vara i flera generationer. Och, eh, då kan man ju se hur de har betett sig i tidigare cykler, hur de har betett sig mot minoriteten, om de har delat ut pengar eller inte. och Så, där. så, så det finns många sådana stories i, i Taiwan. Och när du pratar om värdering, för det är så här, en tanke som slår en. Varför är det värt att kolla på Taiwan? Man har en massa bolag här i Sverige som är lite lättare mm. att hålla koll på. Er och så. Finns det lägre värderingar i Taiwan eller vad är grejen där? Jag skulle säga generellt sett så är värderingarna, om jag nu tar hela emerging markets som är ju allt möjligt, så, så är det lägre. Alltså du det det kommer aldrig upp i den här typen av, det fanns inte samma rent doping i emerging markets som du hade i, i väst och i USA. I Europa och USA. Så du, du har en startvärdering om du tittar tillbaks ett par år som var lägre. Och sen har du gått upp lite grann, men det är fortfarande inte särskilt högt värderat. Du, du hittar ju... I, I Taiwan har de en skattelagstiftning också, så de delar ju ut ofta 90 procent eller 100 av, av vinsten. så du har ju direktavkastning i de här bolagen som ligger norr om 5 oftast. Du har liksom mellan 5 och 10 direktavkastning i de här bolagen också. Så jag skulle absolut säga att värderingen är lägre. oavsett, Och de har starka balansräkningar, de gillar inte skuld, så de har nettokassor. Nästan alla de här bolagen. Så du, du har ju en, oavsett vilken multipel du väljer att titta på så ligger det ju betydligt lägre än motsvarande bolag i Sverige eller Europa. Absolut. Men då tycker jag att vi tar en tittarfråga och vi får alltid in tittarfrågor till de här avsnitten. Följ mig, Nordnet Ara på Twitter. Där brukar jag fråga om tittarfrågor. Och den här tittarfrågan kommer från Magnus som vill att du tar upp den politiska risken i Taiwan. Mm. Och låt oss bara vara raka och tydliga. Risken att Kina invaderar? Ja, alltså vi bedömer... klart man vet inte. Det, man, det, man får ju vara superödmjuk här. att, att Det här är ju saker som som individ så har man ju väldigt lite liksom insikt i hur partiapparaten funkar i Kina. Men vi ser ju, om man ser för och nackdelar så att säga, fördelar är svårt att se några, men nackdelarna för Kina är ju väldigt tydliga. Det skulle ju lamslå världsekonomin, för det första. Det skulle drabba Kinas ekonomi kraftigt. Det finns ju modelleringar jag har sett som, som påvisar en, en recession, en global recession, i liksom som du vet, den stora depressionen på 30-talet om det skulle ske. För att det skulle slå ut så många industrier. Det skulle bli som, om du minns den här Fukushima-katastrofen i Japan så var det ju en del halvledar underleverantörer eller underleverantörer till bilindustrin stannade i princip på grund av den här Fukushima-katastrofen. Det här är ju som Fukushima upphöjt till 10 om det skulle hända. Så jag hoppas och tror att det rationella kommer råda. Att, och sen ska man komma ihåg en grej också. Ekonomiskt så är ju Kina och Taiwan väldigt ihopbundna till varandra. Så ett bolag som Foxconn har ju alltså mer än en miljon anställda i Kina. Och du, Man pratar om att Taiwan, alltså Taiwans börsbolag har ungefär 20 miljoner anställda i Kina. Så, så, det finns ju en... en ska säga mutual, ska En, en b, Båda är ju beroende av varandra, de här länderna. Och många av de bolagen vi äger i fonden de har ett huvudkontor kanske i Taipei med 50 anställda, och sen har de 20 000 anställda i Kina, till exempel. Och, och, så, och de har flyg som går fram och tillbaka. Och, och, så, så ekonomiskt så är det mer hopp klistrat, hopsatt, än vad man kan tro när man ser rubrikerna i tidningarna. Och, och Politiskt är det en annan fråga, men ekonomiskt är de väldigt beroende av varandra. Båda, båda länderna är, är väldigt beroende av varandra. Jag har en kär gammal vän som heter Anders Frick som berättar att han pluggade i Taiwan och då har man ett studentleg från Taiwan. Men då får man studentrabatter även i fastlandskina, Just för de erkänner inte Taiwan. Så att, då säger, de, studerar du i Taiwan, då studerar du i Kina. Så de får mm. alla försvinner eh, där. Ja. Så att, nej, men de är väl eh, till viss del en eh, hel integration. Men samtidigt så är de ju också beroende av USA. Och eh, det är press mellan USA och Kina och då hamnar de väl där i kläm. Eh, varför de levererar TSMC till Kina? och så. Hur ser du på den aspekten? Ja, alltså det, som, som det är nu så försöker ju Taiwan balansera de två intressena. USAs intresse och Kinas Och Jag tycker de gör det på ett rätt elegant och smart sätt. Så det är, de flesta taiwanesiska bolag de följer ju de amerikanska exportreglerna. Så TSMC säljer ju inte de här halvledarna som de inte får sälja till till Kina. Och, men trots det så har de ju väldigt mycket business i Kina. Så det, det, det är en balansgång. Sen ska man komma ihåg att Taiwan är inte isolerat i den här frågan. Skulle det bli en konflikt med, med, med Kina så du har du Japan som sitter i en liknande situation, du har Korea Filippinerna, alla de här länderna, Vietnam. Eh, Pratar du med en vietnames om kriget med USA så säger de Ja ah, vi har haft krig med USA en gång. Det är glömt och förlåtet, men Kina, det har haft, vi har haft krig med Kina alltså, massor med gånger och vi kanske kommer att ha det igen. Så deras syn på Kina, alla de här länderna runt i regionen, de har ju någonstans något liknande förhållningssätt som ska hantera Kina. Man måste ju hantera Kina. Man måste kunna leva med Kina. Och alla de här länderna i regionen försöker ju balansera USA och Kinas intressen så de inte trampar någon av de här jättarna på tårna. Så det är en svår balansgång som hela regionen får ha. Och om vi då går tillbaka till ekonomin... Då. Jag vet att Många så här emerging markets som jag upplever att jag hittat, liksom fonder och fonder hamnar väldigt lätt i bank och fastigheter i dessa typer av länder. och så. Hur ser du på det i Taiwan? Jag, jag, jag är ju inte jätteförtjust i varken fastigheter eller bank egentligen och det är av olika skäl. Fastigheter är en väldigt lokal business och du, du, du ska känna till den lokala marknaden väl för att investera i den så att säga. Jag skulle inte rekommendera att en amerikan investerade i svenska fastighetsaktier heller för den delen. Så det är, det är nog mest att local knowledge är viktig vad gäller fastigheter som går bort. Och sen är det ju väldigt högt skuldsatta bolag ofta och liksom ränteberoende business som jag inte tycker om. Och vad gäller bank så är det ju svårt att analysera en bank utifrån. Det är svårt att se var problemen ligger i en bank. Och banken har väl lite eget kapital. som Vi, har ju sett. vi ser ju bankkriser, de kommer och går. Och det, det, det är ju svårt att säga om man är i början eller slutet av en bankkris. Det, det, jag undviker bank om jag kan. Däremot sparandebolag gillar jag. Alltså liknande Nordnet eh, letar jag efter. i, i Sparandebolag, eh, mäklare Men framförallt sparandebolag är jag jätteintresserad av att leta efter. Så det, det, så det, det finns såklart bank och fastigheter. Men, men, och det finns det i alla markets. Men jag, jag har väldigt lite av det. Men om Norden skulle expandera till emerging markets och ha 50% av sina intäkter eller mer från emerging markets, då skulle de kunna hamna i din fond. Absolut, absolut. <laughs> Bra, för då tar vi en annan bit som är tillhör din fond och det är väl massa bolag i Sydkorea. Mm. Eh, Sydkorea har väl haft politiskt risk sen Inception, som Sydkorea existerade. Men eh, sen har det ju gått lite bättre än grannen i norr. De har haft en enorm ekonomisk tillväxt och sen har de haft några megaföretag, som mm. Samsung. Berätta lite om Sydkorea. Ja, Sydkorea är kända för de här, det kallas för sheboler, de här stora. det är Hyundai, det är Kia, det är Samsung såklart och det finns ett par till. Det finns väl en 8-9 stycken sådana här cheboller Och jag undviker chebollernas dotterbolag för det är många som är noterade av de här. Och det kan vara någon Samsung-dotter. Det heter Samsung Engineering eller Samsung. Det finns mängder av Samsung-bolag noterade och Hyundai-bolag noterade och så vidare. Deras enda uppgifter är att serva mamman, så de undviker jag. Jag försöker hitta bolag där det finns en en, återigen en fysisk huvudägare. Där de har en bredd på kunderna, så det inte bara är de här tjebollerna. för Chebollerna är inte så roliga att ha som kund. De ser till att din lönsamhet är precis så du överlever, <laughs> och inte mycket mer. Så, så i, i Korea finns det... Och en grej med Korea, som de... Det är ju relativt liten marknad ändå, så de har precis som i Taiwan har de tvingats gå internationellt från dag ett. Så Korea är superduktiga på att exportera, det är Taiwan också. Det är likadant, båda de länderna, att de har ett små hemmamarknader, så de måste ut direkt. Så du har i Korea får du jättefin exponering till Asien, alltså brett. Och de är duktiga på att hantera Kina. Du har, alltså, kineser tycker om koreanska varumärken. De gillar koreansk musik, de gillar koreansk film, de gillar koreansk mat, de gillar koreanska bilar. De gillar så här. Korea är ju premiumkänsla i Kina. Och de har inte heller samma konflikthistorik som i Japan. så Korea de funkar väldigt bra i Kina och väldigt bra i övriga Asien. Så de, du har mycket bra bolag i Korea som, som har en bra exponering, Framförallt då som vi äger mycket dentalbolag, healthcarebolag, vi har som mäter diabetesmätning. Så det finns inom en mängd olika industrier koreanska bolag som är väldigt starka i, i Kina. Men så jag förstår det rätt, de bolagen du nämnt, som alla exporterar ju, ja. men de exporterar framförallt mot Kina som vi kanske inte nås av här i väst, eller exporterar de både till väst och Kina? Ja, de exporterar till hela världen. Så eh, Vi har ett bolag som gör bildhanteringssystem för tandläkare, Vatec, i portföljen och de har ju en, en väldigt fin mix med så här 25 procent USA, 25 procent Europa, 25 procent Asien och Kina är eh, rätt stort också. Så det, De flesta koreanska bolag har en rätt bred geografisk split. Så att säga. Att, och vissa är ju starkare eller svagare på vissa regioner, men, men de är duktiga eh, generellt. Och de är duktiga i emerging markets. Så de, alltså Koreanerna är ju billigare ofta, men kanske lika bra till och med högre kvalitet än europeiska eller amerikanska konkurrenter. Och De kan ju sälja grejer till indien, till exempel, till exempel, tandläkare i Indien. De har inte råd att köpa Straumann eller de här Dent Supply från USA. deras produkter- för De är för dyra. medan Koreanerna säljer liksom för halva priset mot en europé eller en amerikan till likvärdig kvalitet. Så du har, De tar ju marknadsandel i emerging markets. Koreanerna. Och det, ser man, det har man sett de senaste liksom, 10–20 åren att de tuggar i sig marknadsandel i bilindustrin eller i healthcare-industrin eller vilken industri då ja, Samsung till exempel, kylskåp, du vet aircondition apparater. Du, du, du ser dem ju överallt i emerging markets. Det roliga med just Samsung är att jag tror väldigt få förstår hur gigantiska moderbolaget Samsung är. Ja. Alltså det är inte Samsung Electronics. Det är så sjukt mycket ja, ja, ja. Äh, Nej, Men, men där, där är det låg värdering. De där, de, de där jättorna, jag tror de handlas liksom runt bokvärdet. Vi, gör, vi, vi, vi har ett bolag faktiskt som tillhör en av de här grupperna. Vi har, moderbolaget till SK Hynix. SK Hynix är en av de stora eh, eh, minnesbolagen som gör DRAM och NAND-chips. Minnen till servrar, till datorer och de har en mamma som heter SK Square. Och det, det, var, det, det, det är rabattnivå på rabatt så att säga. Så SK Hynix handlades under bokvärdet och mamman handlades till 70 rabatt mot <laughs> dottern. Så det, du, du hittar såna här grejer i Korea som är nästan knasiga, liksom, värderingsmässigt lite konstiga. faktiskt. Så, och det, det finns en del såna bolag. Vi har något bolag också som... Det är så låg värdering på en del saker, så det, man tror inte det är, en, det är ingen effektiv marknad ibland. tror jag. Men jag känner mina tittare väl och jag vet att de kommer att ställa den här frågan. Så vem var det som var modebolaget till vem och vem var det som hade 70% rabatt på det? SK Square är mamman till SK Hynix. De är huvudägare i SK Hynix. Jag tror att eh, ungefär 80 procent av deras nav... Av det, här, det är som Investor, ja. fast de skulle bara äga Atlas Copco. Till exempel. Och så har de lite andra... De har ett säkerhetsbolag som de sålde till EQT nyligen eh, också. Så de har några onoterade bolag, men sen 80 procent av navet är eh, det noterade bolaget SK Hynex. som har gått dåligt, för minnesbolagen har gått ner, för det är en väldigt cyklisk industri. Så du kunde köpa, Det här var ju ett halvår sedan eller någonting, så Du, du kunde köpa liksom SK Hynix en, bit, en bra bit under bokvärdet till en rabatt på 70 <laughs> det, det, här är ju, det här har ju hänt. Det här Nej, är ingenting det är som är nu. Men, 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 men då var du där? Ja, jag var, ja, absolut. Vi köpte aktier. Så det, man får ju vara lite uppmärksam på vissa sådana saker. Det, det, ska jag säga, det här tillhör undantagen, att man hittar något sånt. Men, men, men det finns... vad jag vill säga är bara att det är inte helt perfekt hanterade marknader. Alltså, de, de här marknaderna är lite imperfekta ibland, så att säga. Jag, jag tror inte Sverige är en perfekt marknad heller, men, men du kan hitta saker om du gör hemläxan själv, så kan du bidra med nånting. Det är det jag tycker är roligt med den typen av marknader som inte är helt perfekta. Utan Man kan göra ett eget arbete och kunna bidra med avkastning. Så vi tydliga. Imperfekt marknad är en... Eh, marknad möjlighet. där alltid ja. är en möjlighet för aktiv förvaltning. Precis. Så, så en perfekt jag tror inte det finns perfekta marknader. Man, man kan väl säga att USA är väl liksom large caps. USA är väl... Samtidigt, se på Nvidia. Hur mycket de är upp. Det var ju inte ett litet bolag innan. Så det, det är ju, det, det. Jag tror ändå att man kan bidra mer i, i marknader som inte är lika genomlysta. Och Det är de här marknaderna som, som Europa och USA. Nu är tiden inne för att ta studenten, examen och allt vad det innebär. Och då behöver man kanske ge bort en ge present. Men istället för att ge en present i form av skor, kläder eller ett presentkort, så kan man ge bort ett sparande till den käre. Och Då får den personen ett startkapital och förhoppningsvis också i framtiden ett sparintresse som kan vara guld värt över tid. Allt du behöver göra är att gå in på nord.se, Klicka på Ge bort ett sparande, så får du mer info där. Lycka till! och tillbaka till intervjun. Vi har något gemensamt där, Som jag också letar i tillväxtmarknader länge och så och hittat ibland bolag med enorma rabatter. Men jag vet ju också att man eh, väldigt sällan kommer när rabatten att ätas upp av någon anledning. Eller så, utan köper med rabatt, ofta får man sälja med rabatt. Mm. Eh, däremot så finns det en period när man får liksom, hävstång på utdelningen i och med att det är stor rabatt och så. rabatt. Eh, hur ser du på just den här biten att man köper billigt, säljer mm, billigt? Mm. Jo, alltså det, och det ska jag säga med åren eh, också. Vi har ju hållit på med det här ett tag och att man, med åren så blir man mer eh, försiktig med att bara gå på värdering. Så att, säga. Att, att Jag går inte igång på ett bolag bara för att det är billigt längre. Det kanske jag gjorde när jag var som 30, nu, nu är jag 50 och nu har jag gått igenom rätt många sådana här situationer där, där det inte har spelat ut vad man har trott. Utan saker och ting kan vara billiga av ett skäl och det, det måste vara en inneboende tillväxt i bolaget för att jag ska köpa det. Jag köper aldrig någonting för att det är hög rabattnivå. Det här är, jag tror ju på SK Hynix. SK Hynix kommer tjäna jättemycket på AI-servrar. De kräver mycket DRAM-minne i sig. Och jag tror att DRAM-priset, är cykliskt, men jag tror att det, det har en fantastisk framtid. Så, så det, hade det inte varit för att jag tror på SK, han, på dottern så hade jag aldrig köpt den här mamman på rabatt. Jag hade aldrig gjort det. Utan, så, så det är inte bara ett rabattspel, utan jag tror ju på det underliggande och har gjort en analys på det underliggande. Det är därför jag köpte det. så att säga. Så det, Och det är en story som är fem år plus. Liksom. Det är inte kommande sex månaderna, att det ska gå ihop, rabatten, från 70 till 30 eller något sånt. Utan, men du letar på en imperfekt marknad i många av de här tilläggsmarknaderna som har andra språk i många fall än just engelska som första språk. Hur är Jens med språk? Ja, Jens är dålig på koreanska och mandarin, helt klart. Och... Och det är ett problem och det är ett problem för egentligen alla utländska investerare. Så det man kan säga att det är en demokratiskt problem i den bemärkelsen att alla har samma problem egentligen, av vara utländska investerare. Vad som är viktigt då, det är ju att du inte chansar på eh, kvaliteten, på den finansiella stabiliteten. Siffrorna kan du alltid få, så siffrorna har du ju, men det är allt bakomliggande, hur management resonerar, hur huvudägarna resonerar. Sånt är svårare att ta reda på. Så, så vad jag skulle säga, vad man kan skydda sig med, det är att inte gå och köpa turnaroundbolag, bolag inte köpa skuldsatta bolag, inte köpa bolag som har en liksom, biotech-karaktär, att det är noll eller ett, om det blir framgång eller inte. Så det, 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 jag försöker ju hålla mig till vissa relingar eller ledstänger. Liksom. Så bolag som jag kan, branschen, jag har investerat i branschen kanske i massa år i svenska motsvarande bolag. Så jag försöker ju ta ner det underläget man har eh, på grund av språk och kultur. Genom att dels gifta mig med dem, äga dem länge och träffa dem många gånger. Och för varje gång man träffar dem så blir man lite bättre på dem och kan, kan dem lite mer. Så, så det är ju det viktiga, att vara långsiktig och göra så bra grundläggande analys du kan från början. Och inte springa på varje boll, eh, liksom, utan försöka verkligen hitta någonting du kan äga under lång tid. Då kan man få det här underläget man har, mer, liksom, jämna, jämna ut det här underläget lite grann. Nu har det varit en debatt ett tag om det här med företagsbesök de fonder som gör företagsbesök. Ja. Vissa menar att det ger ingenting Nej. och vissa menar, men nu tror jag för de flesta så pratar de om fonder som finns här i väst och så. Just det. Hur är det för dig, får du någonting av att göra företagsbesök? Kommer du inte säga typ bara det du vill höra? Ja, alltså det, det, är ju, det är ju en väldigt rolig grej. Jag tror att det är väl där liksom som aktiv förvaltare som man kommer liksom kunna få en differentiering mot AI-genererad förvaltning som kommer ju komma eh, någonstans. Eh, det är ju så olika i olika länder. Du kan säga, träffar du en japansk management så är det ju som att träffa en finsk management. Du går ut och vill bara du vet, sälja varje aktie du äger för att de är så försiktiga och så liksom... Inte negativa, men de har en väldigt försiktig syn på framtiden. Och så träffar du en korean till exempel. De kan liksom, vi ska erövra jorden och sen ska vi ta universum efter det. Så det skiljer sig åt jättemycket kulturellt och i väst är det ofta så att den som är bäst säljare och väldigt säljig blir vd. Så vder i väst, i USA och i, även i Europa, kan vara väldigt säljare liksom. så det, Och det skiljer sig åt. Det är inte alltid så i Asien eller i andra delar av världen att den bästa säljaren blir vd. För det är ju... Men stopp! Är en bra säljare en bra vd? Eh, jag tror att vi får skilja på en bra vd eller en bra eh, motpart till mig som investerare. Eh, en, en bra säljare är inte alltid den bästa personen att prata med i bolaget. Det kan vara CFO, det kan vara någon som driver en, en verksamhetsområde istället eh, för en vd. Så det är inte alltid vd som är den bästa personen att prata med. Vd kan vara väldigt karismatiska och säljande och det kan vara negativt för dig som investerare för de kan liksom de tror ju på det de säger, det är inte att de ljuger, utan de är ju by nature optimistiska. Och det kan, kan vara dåligt ibland, att man blir liksom carried away när man träffar management. Därför förstår jag den debatten. Japan, pessimistiska lite ja. grann. Du generaliserar ja, jag generaliserar grovt. Men, generaliserar. men jag vill fortsätta generalisera. Ja. Hur, Och i Sydkorea är det jättepositiva. Taiwaneserna, är de, någonstans mitt emellan? Jag tror att de är Rätt mycket. mitt emellan. Jag, jag upplever taiwaneserna som... Eh, de är ju kineser, men med ett japanskt anslag, så de är lite mer eh, försiktiga. De har mer den här, eh, respekt för de äldre. Det, det, det påminner rätt mycket om Japan, i den bemärkelsen att de är lite mer försiktiga. De är, eh, de är väldigt artiga. De är väldigt... Eh, Ja, och de är bättre på engelska, de har varit ute och rest mer i världen, de jobbar ofta i USA, pluggar ofta i USA, de kan ofta väldigt bra engelska. Så det, det skiljer, jag skulle säga att de är någonstans mittemellan, absolut. Och grejen är, de äger ju sina bolag ofta. Så du, du träffar ju ofta den personen som är huvudägare i bolaget och den personen har ju ingen anledning och, och kasta massa blåa dunster i på dig, utan de ska ju träffa dig igen. De äger ju det här bolaget på for life, liksom. så de, de har ju ingen anledning heller att vara för optimistiska eller för pessimistiska. så Jag tycker de är rätt balanserade taiwaneser faktiskt. Jag noterar att du och jag lätt hamnat i Asien, för det där mycket av dina investeringar är, men du har ett mandat utanför. Just det. Varför hamnar man så lätt i Asien? Så här, mandatet, det vill, det vill jag bara nämna, att det är som en jaktlicens som man har. Jag har en jaktlicens då i allt som inte är develop markets det är ju rätt mycket. Och, och jag hoppas att om vi sitter här om fem år, att fonden antagligen kommer att se annorlunda ut geografiskt. Jag hoppas det, att, att det. och Jag är helt öppen med synen på marknader och var jag hittar bolag. Men Just nu och senaste åren har jag hittat väldigt mycket i Taiwan och Korea. Sen, och det är just på grund av den typen av bolag jag letar efter som har en egen forskning och utveckling, egen intellektuell property, egna säljkanaler. Det är svårt att hitta det i, i vissa mer outvecklade emerging markets. Då blir det bank, gruva, telekomoperatör, oljebolag, nu generaliserar jag, men... men så därför är ju... Men jag tycker Filippinerna har lite på gång. Det finns en del bolag som är intressanta där. Indonesien, samma sak. Alla de är ju dock fortfarande i Asien. Jag tänker, hela ja, fortfarande, ja, vet jag att du har lite i ja Mexico. Mexiko. finns en del eh, Mexiko finns en del intressanta bolag. Eh, Brasilien har en del intressanta bolag. Problemet med, som jag upplevt, ett problem med vissa av de här marknaderna, det är att om du har ett softwarebolag, det finns ett TOTUS heter det i Brasilien, den äger vi inte. det är ett ERP-bolag. Det finns liksom ett SAS-bolag noterat som alla vill äga. Då, och då blir det ju så här knasigt hög värdering för att det finns en ”scarcity value” på vissa industrier. De har mycket olja, de har mycket gruvor, de har mycket agriculture, men de har inte mycket SaaS-bolag, eller de har inte mycket bra verkstadsbolag. Då blir de få verkstadsbolag de har i ett land som Brasilien väldigt högt värderade. Så det är ju det som är problemet i vissa av de här marknaderna, att de är skeva liksom, inriktningsmässigt, att de har för mycket av vissa grejer och för lite av annat. Så eh, det, kommer, tror jag. det kommer att komma mer normala bolag liksom, i de här länderna eh, på sikt, eh, tror jag. Men Mexiko tittar jag rätt mycket på. Chile har en del intressanta bolag. Eh, Europa Polen har en del intressanta bolag. Eh, så... ja, Pol Polen har jag ja. noterat att det är fler och fler svenskar som hittat. Ja. Ja, Vad är det som hänt där? Alltså... Alltså, Polen har ju en hög nivå på framförallt mjukvaruutvecklare och ingenjörer, så de har ju mycket R&D i Polen. Och eh, det finns en spelbransch i Polen. Eh, du har även... Spelbranschen som är gaming? Gaming, mm. precis. Inte gambling, utan ja. gaming. Eh, och du har även eh, en del rena online operatörer. Eh, som är intressanta i Polen. Polen är rätt framåt. de är duktiga entreprenörer i Polen. och eh, Vi tittar en hel del på Polen. Vi har ett par eh, bolag, eller något bolag just nu, men, men det är helt klart på vår radarskärm, Polen. Absolut. Och det finns ju. Slovenien har några bra bolag. Det finns ju eh, Grekland äger vi, Sarantis, som är ett bra konsumentbolag. Eh, som sagt, Sydafrika har en del intressanta bolag. Eh, vi har ett kakel, en kakeltillverkare i, i Sydafrika. Eh, så det, det finns lite grann i... i men, men stora delar av Emerging Markets har jag svårt att hitta bra bolag i. Det, så enkelt är det. Och jag, jag investerar inte på breda makroteman, att det här landet är. tror jag kommer gå bra, då köper jag aktier i det landet. Och jag noterade till exempel att många Afrika-förvaltare har sin största position i Naspers. Vilket i princip är en investering mm, i typ, ja, det är 100 mm. Kina ändå. Så att det, det är lite intressant. Men om man då tar Afrika, det känns som det svarta fåret i emerging markets. För jag vet ju att det är, nästan alla emerging markets byter lite, alltså Afrika överhuvudtaget. Mm, mm. Ändå är det ju ett, en jättestor kontinent. Det finns några konsumentbolag. Det finns lite bryggerier. Det finns ju i, i, i Nigeria. Jag tror att det är Unilever, eller så är det Nestlé, som är noterat i Nigeria. Guinness är noterat i Nigeria. De gillar Guinness där. Så det, det, finns, liksom, det finns ett bryggeri i Östafrika. Det heter East African Breweries, tror jag. Så det finns några konsumentbolag som kan vara intressanta. I Egypten finns det några konsumentbolag också eh, som är intressanta. Vi äger dem inte just nu. Det är rätt skakig makro i, i Egypten och. Eh, ja, av olika skäl så äger vi det helt enkelt inte just nu. Men men, det kan ändras. Men då tycker jag att vi går vidare till fler tittarfrågor eh, och då ska vi ta en tittarfråga från Gustav som undrar. Kul och bra fond. Förslag? Hur ser han på begreppet hidden champion? för han bolag som är på global eller lokala eh, marknadsledare? Och hidden champion är lite grann så att det finns i vissa marknader en vinnare inom en viss nisch. Eh, hidden champion är att inte många känner till den. Så jag alla har koll på det här. Ja. Men, Nej, men det, ja. det, jag älskar verkligen det begreppet. För det, och det finns ju en hel del sådana i... Eh, Ja, en hel del. Vi har några sådana i fonden och det finns en del i universet jag tittar på. Ett bolag vi äger som heter Kingslide som gör skenorna till servrar. Där du, har, du ställer servern på en skena, ungefär som en kökslåda där du drar ut. De har ju rörelsemarginaler uppåt 45 procent på de här. Det är de facto liksom nästan intill ett monopol på de här serverskenorna. Det är en hidden champion kan man säga. Det här bolaget jag nämnde tidigare, KMC, som gör cykelkedjor. Vi äger dem inte just nu, men det är ett fantastiskt bolag. 80 marknadsandel på cykelkedjor och har rörelsemarginaler uppåt 25–30 rörelsemarginal för... Varför äger de dem inte, då? Jo, för att det ska jag, berätta. jag ägde dem förut. Det skedde en cykelboom eh, under pandemin, ungefär som det kom en fiskeboom, en golfboom, en du vet, fritidsboom helt enkelt. Så eh, försäljningen på cyklar, om man tittar på 50 års historik, du kommer kunna se den liksom om 100 år, den pucken som, som skedde på cyklar. Och, eh, Aktierna gick väldigt starkt. Vi köpte dem på P-tal under 10 och sen gick de till 20. eller något. Nu, nu, nu Men det, det var, Och det skedde... Alltså Shimano och alla cykelbolagen drogs med i det här. Så jag tror att det lugnar ner sig nu. De har fortfarande stora lager och jag tror att man ska hålla koll på den industrin för att den kommer komma tillbaka. Så jag tror verkligen på att vi kommer cykla mer framöver och det är både för hälsans skull men även för miljön. Så, och elcyklar växer ju. Så Det, det är absolut ett sådant bolag som, som är en Helen Champions man ska hålla koll på. Men det, det, det finns många Helen Champions. Och vi fortsätter med fråga från Olle. Fråga om han är fondbolagets backofficeavdelnings hatobjekt nummer ett. Gissar att han kräver sin administration, att hitta banker i Nigeria att handla genom och så vidare. Det, det är en utmaning att handla och registrera sig lokalt i många av de här marknaderna. Nu är vi inte i, i de så svåraste marknaderna eh, faktiskt med fonden utan det är relativt enkelt de marknaderna vi är i. Och sen är inte fonden så... Eh, den handlar inte. Jag, jag tradear inte så att säga. så det, det, det kan gå veckor utan att jag gör en enda affär i fonden. så Det, det är ju liksom det liksom bästa av alla världar är att vi inte gör affärer så att säga. så det, det är Aktiv förvaltning är inte att man köper och säljer mycket, utan det är att du har en, en åsikt om vad du äger och äger mycket i det du vill äga. så att säga. Så, nej, men jag tror inte de hatar mig faktiskt. utan... <skratt> <skratt> men det var en bra fråga. Och Då hade vi också en fråga om toppsektorer i Taiwan och Sydkorea, men där har vi redan eh, tagit. Och då leder det in mig på eh, lite grann det sista och det är väl att eh, här i Europa så kör vi mycket utdelningar, i USA är det mycket aktieåterköp. Mm. Jag upplever att nidbilden från, jag och från Japan är att de bara samlar mm. kassa på hög. Just det. det är liksom eh, mindre utdelningar där. Hur, eh, Kommer man realisera sina avkastningar om inte kursen går mm. upp? och svår. Är Taiwan är ett väldigt enkelt svar. De har en, en skattelagstiftning som gör att de vill inte hålla kvar intjänade vinster, så de delar ut allt, allt de inte behöver för verksamheten. Så de, du kan ha en, en, en utdelningsandel som är 80-90 procent i, i taiwanesiska bolag, vilket gör att direktavkastningen i flera av våra innehav är 7-8 procent. Så det har jättehög direktavkastning i Taiwan. Korea annorlunda, de har en dålig historik med utdelningar. De håller på att lära sig av Japan, tror jag. de ligger väl tio år efter Japan vad gäller det. Så de... De samlar kassa? Ja, de samlar oftast kassa. och De köper inte tillbaka mycket egna aktier. Ofta är de här bolagen rätt illikvida också så det är inte så lämpligt att de köper tillbaka egna aktier. Då är det bättre med cashutdelningar än, än återköp eh, faktiskt. Men det är ju det här med, med hur de ska hantera aktieägare. Det är en evolution som sakta går åt rätt håll upplever jag i många av de här marknaderna. Och eh, när det kommer till just uh, uh, utdelningar och att uh, få det. Finns det någon chans för dig som aktiv förvaltare att prata med ledningen och säga att har ni söndrat kassa, lyssna dem. Ja, men det... Det tycker jag väl. Kapitalallokeringsfrågan är väl en av de riktigt viktiga grejerna som vi kan prata med dem om. Det är ju ofta så att vi inte kan bedöma nästa års modell av en av en, liksom en dentalprodukt. Det kan inte vi bedöma riktigt, men däremot kapitalallokeringen. Där har vi rätt starka åsikter och, och, och de tycker nog, upplever jag att det är okej okay att prata med oss och, och jag vet inte hur mycket de lyssnar, men, men Absolut är det någonting vi pratar med dem om. Och, eh, de har ju oftast inte så många utländska ägare, de här bolagen vi äger i fonden. Så jag tycker att man blir rätt välkommen när man kommer till dem och har liksom relevanta, konstruktiva åsikter. Vi, vi måste ju också visa att vi är där för dem. Vi är där på lång sikt för dem. Och, och nu har vi i flera av de här bolagen varit ägare i fyra år. Och det är ju rätt lång tid i deras värld. så det, det är... Man får bygga förtroendet över tid. Det gör man inte över natt. I synnerhet i Asien så är långsiktighet i en relation oerhört viktig. Så jag tycker det har blivit bättre den här dialogen med, med bolagen. Och sista frågan. Jag noterar att du berättat att i Taiwan har de någon skattegrej som gör att inte bolaget hårdar kassa utan delar ut och så vidare. Kan inte det vara positivt för ett lands ekonomi att pengarna blir mer effektivt använda för att det blir dyrt att samla dem? Ja, det kan det ju vara. Samtidigt så, absolut, Nej, men jag ser inget negativt i det. Jag vet faktiskt inte varför de har den regeln i Taiwan. Men det är ju liksom inte hindrat dem från att investera i bolagen och satsa jättemycket på forskning och utveckling. Det är bara att se TSMCs utvecklingsbudget och capt-budget per år. Det är ju liksom som ett mindre lands BNP, liksom deras <laughs> eh, capex. Så, så därför, eh, det har inte hindrat dem från att, att växa eh, de här bolagen. Så det är positivt tycker jag. Du, Jens, eh, vi behöver runda av. Men jag kan ju bara säga så här, jag har ju haft otroligt kul att prata med dig. Eh, och det är inte bara för att jag tycker att emerging market är intressant, utan eh, jag tyckte det var många roliga insikter om eh, många av de här länderna just nu som är väldigt heta. Men vi podden. vi kommer vara tillbaka nästa vecka på onsdag. Då blir det Yubico's vd som kommer hit. Missa inte det. På återseende. Tack så mycket, Jens. Tack så mycket. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!